Sen gör vi till check här. Och så kör vi return cash minus total cash är lika med remaining cash. Det vill säga om det varan kostar och ja, om slutresultatet är noll helt enkelt. Om vi har noll kvar i lådan efter transaktionen, då skickar vi tillbaka en status. Nu är det som är closed. Och change säger vi. Sådär. Sen gillar jag att göra sådär också. Det har objekt, så det är vad jag håller på med. Och sen har vi. Sen får vi loppa igenom det här. Då har vi gjort två checkar på en gång. Sen vill vi faktiskt loppa igen här och reducera priset för att se hur mycket pengar vi faktiskt har att göra med. Så det här är zero och så lägger vi instrument och length plus där. Let count zero. Och while return cash är större eller lika med units amount. Och här använder vi alltså while loop istället för for loop här inne. Och det är för att den här yttre for loopen kollar varje del i den här arrayen. Men vi kommer inte dra bort allt det här på en gång. Utan så länge som någonting är kvar där så drar vi liksom bort det. Steg för steg. Så units amount i och cash and drawer i ett är större än noll. Och här kommer vi in på det här med att vi behöver koll på det här med object notation ordentligt. För att cash in drawer är ju då liksom, om vi får tag i den där så. Varje objekt här har ju två olika värden. Så det är alltid ettan här, alltså det andra värdet som vi vill kolla på. Den här är inte jätteintressant eftersom det här är en text. Men den vill vi kolla på. Och här vill vi alltså kolla om den här är större än noll. För om den där är noll, då kan vi inte dra bort pengar av det slaget. För att det finns inte. Vilket är ganska rimligt. Så här inne så säger vi helt enkelt att return cash minus är lika med units amount i. Så att vi drar bort från vi drar liksom bort summan av vilken sån här unit vi nu är på från den här return cashen. Och vad är return cash? Return cash är det som kunden har gett oss. Så att det här, vi betar alltså av skulden så att säga som vi har till kunden för att kunden gav oss för mycket pengar. Men return cash har vi också redan gjort en uträkning på. Så att det är cash minus price. Så att vad nu kunden gav oss minus priset på varan. Så det som är kvar av det. Det är det som är return cash. Det är det kunden ska ha som växel. Och där så loopar vi igenom det här. Och för varje del i den här unit amount så drar vi bort lite från den där. Och sen när vi gör det så får vi också förstås mindre pengar i låda. Så cash and drawer i 1 minus lika med units amount i. Så att vi håller koll på att vi också förlorar pengar i kassan. Eller förlorar. Vi har mindre av den sortens peng. Typ. Kanske man ska säga. Och sen ser vi också cash and drawer i 1 är lika med math.round. Det här kommer tillbaka till att vi behöver göra ett jämnt nummer. Så cash and drawer i 1 gånger 100 genom 100. Så. Nu kan vi ta och göra det här kanske. Fint. Och sen ser vi också return cash. Är lika med math.round. Så det här gör vi bara för att se till så att vi hela tiden har jämna nummer. Så att det inte blir struligt någonstans. Det här behövs inte på alla uträkningar, men för att faktiskt se till så att det alltid är konsekvent så gör vi det. Så det är jämna tal vi arbetar med.
Och så säger vi count plus plus. Och den här count kommer vi tillbaka till varför vi har. Så att i den här sen, utanför while-loopen, så säger vi if units amount i gånger count är större än 0. Då säger vi change.push cash in roar i 0. Oops. Och units amount i gånger count. Och den här nollan, det är texten som vi har. Vi går ner hit igen. Så kan vi se att varje sån där del har ju nollan i. Det är alltså texten på den där. Och det är den vi vill börja objektet med. Så att det vi pushar här är alltså en array in till den här arrayen. Så det blir en array i en array. Och då får vi namnet på myntet eller sedeln. Den sortens peng. Och hur mycket det är där. Och det här ska också se så att vi avslutar rent. Och det här är alltså det som är växeln som vi ger tillbaka till kunden i slutändan. Och där behöver vi alltså steg för steg. Så vi gör det här för varje valuta del så gör vi det här. Och då kan vi gå ut i den här for-loopen faktiskt. För när for-loopen är klar här, vi har loopat igenom alla grejer in där. Eller alla mynt eller sedlar vad det nu är. Då kan vi också göra så här. Vi kör if return cash. Är större än cash in drawer. Då betyder det att vi försöker ge tillbaka pengar vi inte har. Och det är lite svårt att göra. Därför säger vi helt enkelt return. Status är insufficient funds. Och change är då ingenting. Får ingen växel. För att vi kan inte genomföra den här transaktionen. Och om vi nu hade tillräckligt mycket pengar då, och vi till och med fortfarande kan ha öppet, då skickar vi bara tillbaka. Då behöver vi inte köra en if heller. Vi har redan kollat om vi måste stänga eller om vi inte kan genomföra köpet. Om inget av dem är sanna, då kan vi förutsätta att det här är sant. Så därför säger vi bara return här på slutet. Då säger vi status är open. Vi kan ta emot en kund till. Toppen. Och change är change. Också bra. Och den här lösningen, det är inte extremt mycket kod. Det är väldigt mycket variabler hit och dit. Men det är delvis för att vi har, det här är i princip tre olika algoritmer i en. För det är en algoritm som kollar om vi kan kassan öppen. En annan som kollar om det här måste stängas. Och en tredje som kollar om vi inte kan genomföra transaktionen. Och sen bubblar de här ihop till en och samma algoritm. Och så blir det väldigt mycket variabler hit och dit som man måste hålla koll på. Och den här units amount som jag skapade från början, den är ju i princip bara för vår egen skull. Det är lättare för oss att lösa den här om vi faktiskt har den att titta på. Så att sen en del såg jag just. Det här kommer inte funka. För jag har missat en del i uträkningen. Det går inte. Det är nämligen så att det saknas en liten del här uppe. Den här har vi return cash. Och här har vi en liten total cash. Och det är bra. Men den här ska vi faktiskt flytta ner sådär. Därför att vi måste räkna ut vad total cash är först. Just nu så gör vi en math.run på ingenting. Här behöver vi faktiskt ha cash and draw.math. Och där mappar vi ihop summan av som 1. Så i och med att det här är objekt hela tiden så måste vi först mappa ihop alla, allt som inte är namn på de här mynten och sedlarna. Så vi bara har värdena kvar. Och när vi har gjort det, när vi har mappat ihop den där, då, nu kan jag ta det sådär. Så. När vi har mappat ihop det där, då har vi bara siffror kvar. Och siffror kan vi faktiskt dra en reduce på. Och där ser vi
accumulator alltså, och så curve för current number. Och så måste man till parentes där. Så. Och för varje del här så kör vi app plus curve. Och då får vi ihop total cache. Och då kan vi faktiskt se att den här funkar istället. Borde den göra.